När vi åkte våran stora Tysklandsturné hette den här låten Vi är en riktiga männer. Idag heter den Som en riktig man. Pelle Pilsner, 36 år, dataintresserad, söker någonting att ha kroken i. Men han får hålla på så tills jag sjunger så. Ja, kallar en del kallar konst. Han kallar det skit. Finns det alltså någon som kan som en riktig man dricka öl och åka håll? Som suckar takråd och spottar sluts. Finns det där någon som kan som en riktig man bland oss nytsen ens på skor? Var finns det grabbar som gör präser av mina bragina punkta kåta? Hans mina bragina punkta kåta. Han gör som andra, han håller 90 och samlar an. Och han håller avstånd så ingen annan kan komma fram. Och så stolt och lycklig när han polerar bötsanack. Så stolt och lycklig han har rabatt på en OK-mack. Samma soffa idag, ja är det så det ska vara. Finns det inte någon som kan som en riktig man dricka öl och åka hoj? Var finns det rabbar som tröttar tankråd och spottar sluts? Finns det inte någon som kan som en riktig man dra på snusen bäst på skoj? Var finns det grabbar som gör resor av hans lilla bragula putta kåta? När han går med Fido så har han jämt svarta påsen med. Och han fixar maten så är det alltid något med paté. Och han går på party så tar han drinkar med parasol. Och han träffar henne så ska de aldrig åt samma håll. Samma sak varje dag. Var är min Saab? Finns det inte någon som kan som en riktig man dricka öl och åka hoj? Var finns det grabbar som tuggar takråd och spottar snus? Finns det inte någon som kan som en riktig man droppa snusen bäst på skoj? Var finns det grabbar som gör resor av lilla bragula punkta kåta? Så nu ska vi dö en hel refräng. Och vi gör som Per Gessle och pojkarna. Ta pengarna och sticka. Nej då, aldrig grej. Vi sjunger om att gå och fiska. Ja, vi visst. Kan vi för fan inte ha en polemik om det nu? Sista låten för ikväll. Hoppas du är bra, mina tjejer. Som bestämmer. Finns det inte någon som kan som en riktig man dricka öl och åka hoj? Var finns det grabbar som inte fiskar men jagar haj? Finns det inte någon som kan som en riktig man dra på snusen bäst på skoj? Var finns det grabbar som gör resor av dina bragula putta kåta? Var finns det grabbar som gör resor av dina bragula putta kåta? Var finns det grabbar som gör resor av dina bragula putta kåta? Var finns det grabbar som gör resor av dina bragula putta kåta? Kåta, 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 kåta.
säga tack så mycket för ikväll. Vill ni ha mer? Är ni alldeles övertygade? De stänger bergbanan snart. Nej, vi tar en till va?